I den här videon visar jag dig en produkt som du kan använda för att rengöra din kakelfogmössa på ett otroligt enkelt sätt. Se till att du tittar på videon till slutet. Som du kan se här är fogarna redan riktigt smutsiga och vi vill naturligtvis rengöra dem enkelt och utan ansträngning. Du kan använda citronsyra för detta. Jag har nu egen citronsyra från vår butik. Du hittar länken till den nedan i videobeskrivningen. Citronsyran kan nu se till att fogarna blir riktigt fina och rena igen. För att göra detta lägger vi lite citronsyra i en liten skål och tillsätter lite varmt vatten. Blanda nu ihop allting. Det bästa är att använda en tandborste, en gammal tandborste förstås, eftersom du kan rengöra fogarna perfekt med den. När allt är väl blandat kan vi börja. Nu tar jag tandborsten och börjar fördela citronsyran i fogarna. Det vill säga, i det första steget blötlägger jag bara allting ordentligt så att vi har denna blandning precis i fogen, och vi kan sedan låta den arbeta in lite i nästa steg. I slutet av videon visar jag dig också det otroliga resultatet före och efter, som definitivt är värt att se. Det innebär att vi låter citronsyran verka i cirka 15 minuter och därefter börjar vi skrubba igenom fogarna med tandborsten. Som du kan se här blir fogmössan riktigt ren igen direkt. Efteråt ser min fogmössa faktiskt ut som om den är nygjord, trots att jag bara rengjorde den lite med den här blandningen, och det gick helt utan ansträngning. Som du kan se tar det inte lång tid att få bort det mesta av smutsen från fogarna, vilket du kan se på tandborsten. När all fogmössa har torkats av måste du naturligtvis torka över den igen med en fuktig trasa i bästa fall, men kanske måste du också sopa över den en gång så att resten av citronsyran har avlägsnats från plattorna. Och du kan se det slutliga resultatet här. Jag ska visa dig hur det såg ut innan, eftersom jag bara gjorde en liten del så att vi kan se ett riktigt bra före och efter resultat. Och här kan du se hur mycket bättre den ser ut efter att jag rengjorde den med citronsyra. Så se till att du provar det här tricket. Om du också vill veta vad du kan göra med ett munskydd kan du titta på videon som jag länkar till här. Jag skulle bli väldigt glad över en tumme upp och en prenumeration.